Nu vill jag att du berättar för omvärlden hur du hamnade i den här milt sagt penibla situationen. Mitt ute i jävla skogen, inget jävla svamp i närheten av något. Jag ser det där, jag zoomar in på det. Så skriver jag om ljuset tillåter och svamp. Ja, det är väl inte så farligt, var är väl lyften? Om det blåser inte mer än 600 meter i sekunden. Jättebra.